och välkomna till Farming Simulator. Goda afton, både herre och knöl. Nej. Knöl? Jag vet inte hur den går i alla fall. Kommer alla tänka, varför är det natt för? Därför att det är det på halva dygnet i världen. Halva dygnet är det natt. Och ja. Vi har lampor. Vi har det så vackra har lampor. Vi var och kika runt i modmenyn som finns i original. Jag kom på en sjukt bra sak vi skulle kunna göra med den andra modden vi införskaffade oss. Ja. Och, plus lamporna. Ja, jag förstår vart du vill komma med det där. Ja. Nej, det vart sjukt bra det här med lamporna faktiskt. Ja, det var det. Jag har fått det som förslag i kommentarerna att fixa lamporna. Jag letade, jag hittade inte lamporna och sen såg jag att jag hade missat den här knappen Show All Mods. Just det. Då hittade jag den och fler till. Till exempel jag har tagit bort den här lilla cirkeln i mitten av bilden. För att den har man egentligen ingen nytta av. Man vet ju vart mitten av skärmen är ändå. Men har det alltid varit en cirkel i mitten? Ja. Jag ser inte den nu. Nej, det är för att vi har tagit bort den. Det är inte så här precisionsgöra i det här spelet, så att den behövs nej. Inte. Man ska ju inte skjuta någon i det här spelet om man säger så. Ja, nej, precis. Hittar inte. Jaha, okej. Okay, Sen var det någon skylt. Ja. Där! Här! Och så solpaneler också, för den delen. Jajebula. För det står att man ska få saker om man sätter ut den här. Och den är gratis. Jag vet inte, det står så här. Du får 150 000 per timme. Nej. Nej, du läser fel. Den kostar 150 000 att köpa solpanelen. Nej, jag tänker på government subsidy. Vart läser du att man får så mycket i timmen? Det står ju där nere. Jag sätter ut den vid vårt hus. Och se vad som händer. Det var gratis. Ja. Om du kollar på under solpanelen så ser du var du får i timmen. Ja. Ja, och så trycker du på skylten och så ser du... Vänta nu. What? Nej. Då kan vi ju inte använda det. Vi kan ju inte få 150 000 i timmen. Det är ju shit i McQuack så du sjunger om det. Nej, men jag tycker att vi ska testa. Ja, jag har satt ut den nu. Jag speedar upp tiden nu, får vi se. Mm. Se till när det har gått en timme, är du snäll? Nej, what the fuck? Nej, men det där kan vi inte ha. Jo! Nej, jo! Vet du vad? Jo! Det vet du varför? Pengafusk, det gillar jag inte. Nej, det där är inte pengafusk. Det är för att vi hyr ut vårat hus. Ja, nej. Den där kan vi inte använda. Jo! Ah, jag sålde den. Fan. Däremot så kan jag... Den kostade ingenting om man får 150 000 i timmen. Ja. Ska man leka typ... Så här man vill ha en... I någon situationstecken... Creative server. Ja. Då kan man väl säkert vräka ut sådana där och du får massor. Så du har oändligt med pengar om man bara leka och testa. Nej, den där blir det inga av med. Det nej. Men vi kan sätta ut en solpanel däremot. För att de kostar rejäla pengar och man får inte jättemycket av dem. Så de jag vill sätta ut solpaneler. Du säger solpaneler. Ja. Sist gång så sa du, ja men nu har vi pengar, behöver vi inte göra om alltihopa. Nej, fast det är inte så vi arbetar. Vi får 4 stycken solpaneler för det där. De stora. Och vi vill antagligen. Nej, de kostar ju 300 000. Nej, det kostar bara 150. Ja, det gjorde den. Ja, nej, det var 3000 watt. Det var det jag kikade. Ja. Men det kommer ta väldigt lång tid innan man tjänar tillbaka pengarna. Frågan är hur man... Oh. Jag tänker att vi kunde ha dem på det här gärdet här borta. Ska vi se. Vi använder inte gärdet. Vilket gärde? Jag tycker vi har dem hemma. Ja, men det är ju hemma. Va? Nej! Jo, utanför huset. Nej, för fan. Vi ska ju ha en hel park med tonvis såna här. Den här plattan kan vi ta. Den här betongplattan som är bakom silosarna. Där kan vi ta dem. Kan jag inte vrida på den här? Nej. Sätt ut den så sätter jag ut den. Den kanske vrider sig efter... Jaha, den grid-snappar.
Ja, det gjorde den. Då... Ja, sätt ut den då. Ja, tyst nu. Eller nu gör man det. Ja, okej. Okay, nu får jag inte prata. Vad fan, man kan höja dem också. Ja, men ja, ja, jo, men det är ju då gör inte det. Nej. Då kommer det inte att stämma, för jag tror sätt att... ut den då. Jag gick ur. Jag sprang dit och titta. Ja, den är riktad på månen. Va? Ja. Jag vill kolla. Jag tror att de där lär ju snurra. Fan, nu ställer vi dem precis jämt ett par stora silos som kommer stå i skuggan. Ja, fast... Nu ja. Tror jag inte de funkar så riktigt. Nej. Nu har vi gjort av med en halv miljon. Ska vi... Ja, just det. Nu, nice! Nu speedar jag upp tiden så det blir möra här istället. Så vi kan få lite pengar från de här solcellspanelerna. Ja, 820 para. Ja, ja, de är riktade mot månen. Funkar det verkligen så? Det kanske funkar. Jag vet inte hur solcellspanelerna funkar. Men du! Ja. Ah, fan också, det syns ju inte. Jag tänkte du skulle springa och sova, då ser man ju. Men, springer och sover. Ja, men, ja. Ja, det kan du göra ändå visserligen. Men jag tänker att... Jo, stå och kolla på dem när de vrider sig. Om ja, de vrider sig. Men jag får ju se samma vinkel som dig uppifrån huset. Ah, just det. Men jag tyckte att jag såg att de här vred sig. De blinkar rött här. Det är för att det är natt. Gissar jag. Ja, nu ser jag dem inte. Men vi kan ju se ifall... Jo, de vrider sig! De vrider sig! Ja, jag ser dem inte. Längst bort bakom träna. Ja, jo. Nu lyser den grönt här. Nice! Ja, ja då så. Ska vi alltså få in pengar? Det får vi inte. Det är någonting som... Jaha, de står omlott här, ja. Ja. Jo, men som jag sa sist så vill jag så oilseed radish. Ja, just det, det sa du. Där tänkte jag... Börja i alla fall. Det kan stoppas här, men okej, ja. Mm. Kan du ta... gräsklippartraktorn? Frågan är om man får dem i... Så att, den här är full, åten är full. Ja, jag vet, jag skulle ju komma dit. Kan du ta gräsklippartraktorn och ta den röda kärran där på... Som står ute på hjärnet? Vilken är gräsklippartraktorn? Det är den som klipper gräs. Men vart... Jaha. Det vill säga inte den jag åker i utan den andra. Vi har ju bara två. Vart har vi den röda kärran? Mitt på hjärnet. Ja. Ah. Ska vi göra ett test på det här så vill jag få ut... Dumpa gräset hos fåren. Ja, jag har redan åkt iväg. Okej då. Jag åker väl tillbaka och hämtar gräset då. Det ligger väldigt mycket klippt gräs här, men jag... Vi skulle göra hö utav det, sa vi. Ja, men det var ingen som orkade då. Nej. Nej. vi kan så gräs på det lilla gärdet istället. Det får räcka. Ja. Så, för det här vill jag... Alltså, vi körde bomull i ett avsnitt på förra kartan. Och det var på det största gärdet. Och... det gav, jag vet att vi kollade då, man ser ju när man säljer fast ett kontrakt hur mycket man får. Ja. Och det var väldigt mycket, men vi fick så här typ 5-6 balar av hela det här gärdet. Hur släpper jag den här skiten då? Du får backa in emellan de där två. Men vad fan, det är ut som de ska backa eller? Ja, jag kan backa. Du får kör inte på dem. Ja, du tog med dig gräsklipparen också. Ja. Jag kanske hinner samla upp lite av det som ligger där. Ska vi se. Undrar om jag kan köra den med fyrhjulingen. Du kan köra det mesta med fyrhjulingen. Vad är det du ska köra? Nej, den stora röda... Nej, bakdäcken hänger... Ja, för sig. Fyrhjulingen vet jag inte. Den andra så hänger... Det där såg jag. Bakhjulen hänger i luften på den. Ja, nej. Så pjong, pjong. Det är så skitdumt ut. Ja, det är ditt fel här. Ja, det var det. Men som sagt, bakhjulen hänger i luften på den andra. Jag gissar ju att det blir samma med den där. Den är ganska tung den där kärran och det är rätt mycket i den. Ja, bakhjulen hänger inte i luften, men framhjulen hänger i luften va? Alltså gör de det? Fan, nu är jag snabbare än den här. Vi åker in framför. Nu blockar den här lite. Så. Tut.
Jag fixar det så här istället. Ja. Det har gjort så bra så. Ja just det, jag snodde ju den här traktorn. Jo. Ja, fan vi skulle behöva en till traktor. Ja, vi har ju råd faktiskt. Vi skulle behöva en varsin och köra. Nu? Har vi fått in vad har vi fått in pengar på? Nej, ingenting. Nej. Väl, eller? Nej, jag vet inte. Ja, men det kommer in 150 000 från den jävla fuskskylten. Ja. Det är nog det. Nej. Det var, jag menar att efter vi hade köpt... vad heter det? Solcellspanelen så hade vi bara 700. Ja, jag vill tro det jag också. Nu speedar vi upp tiden väldigt mycket, märker jag. Jag vet inte. Softis, jag har inga... Jag har ingen arm. Har du ingen arm? I spelet alltså. Nej. Den vill inte. Vart är den då? Den har gömt sig. Den är borta. Så. Men kan inte du kolla i den här pengamenyn där det står inkomster och utgifter? Ja. Jag håller på att samla upp lite gräs här som... Vad vill du att jag ska kolla på? Vad du fick pengarna ifrån? Måndag, är det måndag då? Det är måndag hela veckan. Nej. Construction cost 600 000. Ja, det är solpanelerna. Ja. Property income. Ja, men det blev nog när du sov väl? Nej, jag vet inte. Property income 59 000. Hur fick vi det? Vi har ju sålt den där grejen. Skjuter det? Solcellspanelerna. Nej, det var ju... Vänta. Vad gav de? Skylten? Nej, panelerna. De ger 3000. Ju 820 i timmen. Inte per dygn. Nej. Det fick jag för mig att det var per dygn. Ja. Ja, men kan du kalkylera med kalkylatorn? Åh, Gud, hjälp mig. Ja, vänta. Fan, nej, det blev för jobbigt. Åh, vänta. Jag drar upp den här nu då. Ja. 820. Ja. Gånger 24. Gånger 4. Ja, det är 78 000. Ja, det är rätt saftigt. Vi var inte i 20, var det 24 timmar vi hade igång? Nej, men jag ville se vad det blir per dygn. Jaha. Men då är det inte så många dygn för att tjäna in 600 000. Nej. Ah. Så om du drar igång 120% speed nu till exempel. Ja. Och nu är klockan 18 på kvällen. Mm. Det, ja, då kör vi tills 18 nästa kväll. Ja, det är ju typ 25 minuter. Nej, det är det vi ska sova. Nej, inte om man sover visserligen. Jag tror du kan börja springa till huset nu faktiskt. För att jag tror... jag ser det inte. Jag tror man kan sova ifrån 7, tror jag. Jag är inte helt säker. Krossen. Jag gillade förhjulingen bättre. Ja, jag med. Krossen har så konstiga fingrar på också. Har du det fortfarande? Ja. Okej. Okay. Väldigt konstigt faktiskt. Nu blir det ju mörkt, nu måste du gå och sova. Ja, det vet inte jag det. Nej, det vet du faktiskt inte. Jag kan ju bara sova i... Ja, just det. Så. Där ja, nice. Nu går nu ökar pengarna här. Där, 78. Ja, det är nice. Det är nice. Det är nice. Vänta, vart är jag nu? Hallå? Hallå, Tim? Det var det som sist när du sov när jag var i ett fordon och körde. Jag var någon helt annanstans. Eller jag var under marken. Det är jäkligt bra. Men du, om vi köper 4 paneler till då? Får ju 150 000 om natten. Jo. Det är nice. Men det här gärdet tänkte jag ju så utan, hela gärdet där tänkte jag så och harvesta utan och dra upp tiden. Okej. För det blir så dyrt annars. Fy fan vad det här krossen är sämst på att styra med. Det jag trycker höger så tar det
legit en sekund innan den börjar svänga. Ja, och sen voltar man. Och sen voltar du, eller när du ska svänga tillbaka så tar det en sekund innan du ska svänga tillbaka igen. Ja, nej, den är inte bra. Hjulingen är betydligt trevligare att köra. Krossen är helt fucking värdelös. Du kan sälja den. Jag åker bort och säljer den. Ja, gör det. För att du behöver inte ens åka bort och sälja den. Åker bort och säljer den. Jaha, den kostar 7000 spänn. Det är inte så att vi förlorar så mycket på om du säljer den härifrån. Jag åker bort nu. Ja. Ifall jag kommer bort. Ja. Det vet man inte riktigt. Min frisyr är... Mår du bortkommen? Ja, och mina fingrar är stora. Det är som kringlar på hela händerna här. Jag hade önskat att det var så för mig också. Det hade varit roligt. Jag vet inte om du hade det. Det är Slenderman här. Ja, jo. Nu ska vi se hur mycket mat har de. De har i princip helt fullt. Sweet. Nice. Vi ska dra ner tiden här också. Så. Tömde du tröskan någon gång? Gott folk! Jag har hört att det är många som vill att jag ska lägga ut Farming Simulator på min kanal. Det kommer inte hända. Nej, det lär det nog inte göra. Det finns inte en chans att jag kommer lägga ut detta på min kanal. Ja, det är rätt många som skriver det. Ja, jag sitter inte hemma själv och spelar detta, om jag säger så. Nej, det gör ju jag. Ja, hur gör vi det här då? Open vehicle? Så. Va? Open? Repair, sell. Så. Open vehicle? Open vehicle. Du ska sälja den här woolpalletten eller ska jag ha kvar den? Nej, sälj den. Fan, nu börjar det bli lite stressigt med harvestingen. Bara harvestingen här. Harvestingen! Jag har inte fått det. Du menar den där kjolan. Varför åker du iväg med den där? Med kärran? Ja. Vi ska tömma tröskan. Tänkte jag. Okej. Okay. Mm. Hade det inte varit bra med en till traktor nu? Jo. Mm. Där är du. Hur mycket är det där? Ska jag köpa en till traktor? Ska vi göra det? Vi behöver ju inte ha en till traktor just nu faktiskt, men... Nej, ja, det var... 92% av det. Ja, det var någonting jag tänkte på nu, att fan, det där skulle man behöva en traktor till. Och det var 5 sekunder sedan och nu har jag glömt vad det var. Ja, någonting med gräset där kanske. Jag vet inte, faktiskt. Ja. Jag har ingen aning. Nej, det är helt otroligt. Helt borta. Men det var något som jag tänkte att det här skulle man haft en traktor till. Helt otroligt. Ja, det är ju en konst. Det är ju inte så att man bara lär sig det där över en natt, utan det tar ju flera års av träning för att komma till det här stadiet. Nu har jag dumpat lite sånt här i silon redan. Så jag tänker, jag åker bort och dumpar det här också, så slipper kärran bli så jäkla tung att köra. Ah. Den är drygt halvfull. Så fyller man bara på när det faktiskt behövs. Nu tänk... Du? Ja, det är jag. När vi köpte nya hästar och så... Ja, det är jag. Fyllde vi på med vatten och mat då? Nej, men det behövs inte, så det. Va? Nej, det gjorde det inte. För det är massa vatten och... Det vart sparat. Ja. Det är nice. Men jag känner att du inte tänkte på det. Nej, tänker jag inte erkänna. Nej, precis. Jag förstod det. Ja. Men det hade jag helt glömt. Fan också. Den här hästen äter ur min hand. Den äter inte ur handen, den äter handen. Ja, han kom fram till mig. Så är hästar, de är livsfarliga. Det här har vi gått igenom redan. Varför ger man hästar sockerbitar? Det är ju jätteintebra för dem att äta jag socker. Jag vet inte. Något folk, är det någon där hemma som fattar det? Vet det varför man ger så... Eller var det bara en sak man gjorde förr i tiden för att de skulle gratta till sig lite? Jag tror att det är för att de tycker om sockerbitar helt enkelt. Ja, exakt. Att det var gött, men jag kan inte tänka mig att det är bra för hästen att äta massa socker. Det kan inte vara bra för tänderna. Det kan jag inte tänka mig. Det ingår ju inte i deras naturliga diet direkt. Exakt. Inte sockerbitar åtminstone. Inte gå och käka morötter heller i och för sig, men äpplen kan jag tänka mig att de äter. Ja, jo. Äpplen nu... växer ju ändå ute på vilt. Att det är skillnad från morötter som växer inne. Nej, men morötter är väl ingenting du går ut så och bara oj, här var det lite vildmorötter i backen. Nej, och hur ofta är det du ser en vild häst vid ett äppelträd då?
Nej, men vildäpplen har jag ju sett. Det ser man ju relativt ofta. Ja, usch, jag blir så rädd när jag ser sådana. De har knivar och grejer. Ja, de är jävla fan, sådana ansiktsmask och batong och grejer. Ja, jävla äpplen. Ja. Det är som vinteräpplen, de är likadana fast med täckjacka. Ja, det är som en potatis här som springer runt. Fy fan, mördar potatisarna anfaller. Vi kanske skulle animera en sån film. Ja, eller kanske han som brukar animera våra filmer kanske skulle kunna... Ja, det var ju synd om vi skulle göra det som inte kan det, faktiskt. Ja, det hade blivit... Det hade inte blivit någonting. Det hade inte blivit någonting, faktiskt. Men, tror vi att det här, att all mat ifrån det här gärdet räcker ett tag nu, eller? Ja, jag skulle gärna vilja ha föl också. Ja, det... Föl du inte. Det föl du inte. Nej, men däremot så fick jag veta att fåren däremot blir fler av. Aha. Ja. Det vill säga att man började inte köpa 250 stycken. Nej, det kan jag tänka mig. Det fick jag höra. Det gjorde jag. Sådär bara i kommentarerna. Grej. Kommentarerna är så bra. Jag hade inte vetat någonting om spelet utan kommentarerna. Nej, inte jag heller faktiskt. Nej. Oj. Vad köpte du nu? Ja, jag köpte 2 solcellspaneler till. Jag kunde inte hålla mig. Det är ju fett med para varje kväll här nu. Du vet vad jag menar. Fett med para. Då köper jag också en liten grej här då. Ja. Ja. Vadå? Hallå? Jag köpte en traktor. För 521 000. Ja. Det är bra att ha en bra traktor, det har jag alltid sagt. Men den är ju A-stor! Det är ju för fan larvfötter och skit. Ja. Det här ser ut som en tank. Ja. Den här är även mer avancerad än vilken tank som helst. Jag tänker att det kanske går lite fortare att köra en kära med 70 000 liter spannmål i med den där. Fan, jag blir skitnödig nu när vi köpte den här. Jaså? Ja visst, det är bara att trycka på. Ja, det var nästan 700 hästar den där. Ja, det går nice. Inte 700 häst snabbt. Va? Nej, nu är det ju inte den byggd så, utan den är byggd för att vara stark. Ja. Och det är väl det vi behöver. Inte snabbt så mycket. Inte på traktorerna. Vad otroligt mycket fordon vi har helt plötsligt. Från att nästan inte ha någonting. Ingen fara, nu har vi 68 000 igen. Ja. Vad fan, såg du att de kom in? För det gjorde inte jag. Vad? Pengarna? Ja. Nej, men det hade vi efter jag hade handlat. Nej. Jo. Jaha. Jajamän. Okej. Okay. Däremot så hade jag förväntat mig att vi skulle få ett par hundratusen över, inte 68. Ja, men det såg du väl när du köpte, eller? Nej, jag tittade inte jättenoga. Faktiskt, jag visste bara att den där är starkast. Så tänkte jag. Det gjorde jag. Ja. Oj. Och den kan ju få... Den kan få så... bomullsen. Ja! Yeah! Du! Det skulle jag också. Ja. Den där bomullsmaskinen som sår bomull. Ja. Kan du kolla ifall den fertilizar samtidigt? Än om vi måste göra det med en traktor innan? Det tänkte inte jag på. Vi kan speeda upp tiden här så vi får lite pengar. Det var på Tors den var på, va? Ja. Och sen... Siders, tror jag. Planter, ja. Och sen, ja, den största då. Jag hoppas att den fertilizer samtidigt. För det var ju typ en likadan som vi hade. Hur ska fast... man se det då? Det vet jag inte. Ja, det ser ut... Nej. Är det en sån där klump på den? With a cider planter you can sow fields, står det bara. Nej, det är ingen klump på den. Details. Vänta, jag ska gå in på sidor så kolla. Nej, fan. På sidor så är det ju en klump. Den här har ju ingen fertilizer där. Och så är det sidor. Vilken är det vi har? Den har vi kondor, tror jag. Den där. With the cider plant, you can sow fields. Jag vet fan inte. Fast, ja... Vänta, jag går in och kollar på fertilizer istället.
Den här är no previous cultivating or plowing necessary. Står det på den vi har. På den här står det inte där. Jag tror vi måste harva gärdet först. Och fertilizer. Det kan vi visserligen göra samtidigt med samma traktor. Men... Nej, här står det. Fertilizer spread, spreaders improve the harvest of your fields. Och så är det en liten påse. Och så är det en liten blomma som växer. En liten växt som växer. Ja, men det är en liten växtblomma på den. Ja, och det är det på våran fertilizer också. Så att det funkar nog. Ja, ja. Men däremot så vet jag inte om den harvar samtidigt. För det står ingenting om det. Jag tror att det här funkar. På andra sidan, när det är dags när du bara lisar den, testa, funkar inte, då lisar vi in en harv också. Ja, jag tror att det funkar dock. Det står att den har den ikonen på sig. Så. Jo, men det här med att den vi har harvar samtidigt som den sår. Annars måste du åka med en harv först. Ja, det vill du inte göra. För den där både harvar, fertilizer och sår. Den är ju svinbra den där. Och den är original, det är ingen mod. Ja, just det. Så vi slipper, för vi kan inte bara harva men det så ju samtidigt. Så att annars får vi dra in en harv också innan, tyvärr. Men det, ja. Det lär väl märkas. Det var allt för idag, tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp och så kan ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras imorgon! Hej då! Hej då!